Hej och välkomna till Andreas Takeover av Sannas kanal. Jag ska försöka spela in lite voiceover medan jag tittar på det här. Det här kommer bli jättesvårt. Här är vi ute och går. Vi ska spela lite Pokémon. Och så vill vi ha lite fina bilder på oss. Vi ser oss omkring. Hon pekar ditåt. Jag tittar. Litet missförstånd. So goofy. Det här är då parken emellan lägenhetskomplexerna. Jag kommer inte ihåg vilket datum det här var dock. Kan jag se det? 03 januari, februari, mars. Trevligt. Väldigt svårt att gå där i alla fall. Halt som fan var det i alla fall. Det ser man på våra ben där. De flaxar av sig. Nej, men dra inte. Jag vill gå på snön. Nu är snö i skon. Jo. Nej. Gå in mot skon. Varför ska du ut på isen igen då? Emma. Lyssna på mig. Alla fiskar här. Det ser ju ut som fiskar, kolla. Små sardiner, det är det ju. Ja, här står jag. Blå himmel ovanför. Agerar. Okej. Okay. Oj. Det tror jag blev jättebra med det. Snyggt. Sen åkte vi till Erikshjälpen och kollade lampor mest. Jag tror att det var påskgrejer vi letade efter. Och Sanna hittade väl en massa lampor, men tack och lov så köpte vi dem inte. Massa lampor. Och där är vi. En spegel. Jag kammar mig. Det är fin, ja. Titta på mig. Åh, vilken bild. Den köpte vi inte, tack och lov. Massa äggkoppar. För er som inte vet vad det är. Jättebilligt. Gult. En kycklingar. Gula. Gult verkar vara temat för påsken. Ja. Ugh, scary. Ja. Det är en hare. Sur jäkel var han också. Han tappar kasten. Ja. Det är en höna. Det är också en höna. Där var en kyckling. Den här voiceovern kommer vara typ jättetråkig, tror jag. För jag vet inte vad jag ska säga. Det där är en höna till. Sen gick vi till Subway. Och jag fattade inte vad hon höll på med där. Det kom in jättemycket folk, så det blev lite kaos där, tyckte jag. Stod folk bakom och började trampa och grejer. Och då drog vi därifrån istället och käkade i bilen, såklart. Kom inte riktigt. Jag tog väl någon med massa skinkor och grejer, och hon tog någon röra, antagligen skagen kanske. Nej, tonfisk. Här står jag och pratar om livets underbara mening med livet, och det är nummer 5. Om ni inte visste det, kan ju googla det annars. Oj. Jag vet inte vad jag säger där. Vi får se. Host. Och en kaka, det vill jag ha. Tack. Och så har vi något stil med att nu får du äta snyggt. Nu är det kamera här. Dinkit. Sinkit. Hallå. My name is Andreas. I am from Sweden. Very far away from America. And we are eating Subway cookies. It's very good. Now let's spin the wheel of mythicality. Oj. Jag ville ha den här kakan, men jag fick inte den. Det här är Norra Backa. Det där får vi ta bort. Det där tycker jag vi tar bort sen. Sanna, när du lyssnar på det här, så ta bort det. Det är bara pinsamt, okej? Okay? Helvete. Nu är vi på Dollarstore i Norra Backa i Boulange. Frutella.
finns ingenting här för dig. Jaha, oj, du har filmat. Fast jag visste att de filmade. Så antingen, vad väljer du? 20 kronor eller 40 kronor? De där var seriöst exakt likadana. Exakt likadana. Det är knappt någon skillnad i storlek heller. Nej, men det är exakt likadana. Sanna gillar svampar. Vi köpte inte den där, jag vet inte varför. Hon har väl inte plats mellan sina svampar. Ännu mer påskgrejer på Dollarstore. Äggdelare. Gott med ägg, nej. Underlägg. Tror jag att det är det. Vad heter det? Tabletter. Nej, vad fan heter det? Jo, tabletter. Jag hittade en docka. Fast jag tror att... Nej, vad var det där? Det där var en vinhållare. Skitkonstigt. Han får heta... Charlie, säger vi. De där har vi hemma dock. De där blev köpta. Helt okej. Okay. Och den där också. Den har vi också hemma. Ett fågelbo. Fast den är bort. Nej, den ligger kvar här, säger jag. Och det är april. Herregud. Det är en påskgrej kvar här. Det här funkar ju inte. Oj, oj, oj. Jaha. Ja, billiga saker på dollar står det. Det sa jag det. Den där såg, ja, hej på dig. Ägg. 40 kronor ägg. Ägg. Hare, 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 hare. Så var det. Ja, som sagt. Det var en hel del påskgrejer på Dollar Store. Jag måste hosta. Kan klippa bort det där då. Jaha. Vad har vi mer? Blommor. Påskkärring. Tvåpack. Vet inte vart man ska ha dem där någonstans. Men någonstans kan man ha dem i alla fall. Nu ska vi till Hedemora. Se jag nu. Vi ska väl fika hos hennes föräldrar. Det här är en bilväg in till Hedemora. Till höger om oss hade vi en OKQ8 och det där är deras katt Bamse. Han är skitstor. Fluffy som bara den. Det där är min vackra fru. Soon to be fru i alla fall. Japp. Där är en katt. Hej Bamse. Han ser inte så glad ut. Men det var mysigt i alla fall. Tyckte han. Och nu sitter de och tittar på TV och så äter vi lite fika. Påskfika antar jag. Nu är vi på väg hem, det regnar. Trevligt, typisk svensk vår. Här försöker jag... min vänstra halvljus var dåligt. Så jag försökte fixa det, men jag är inte sådär superbra på bilen. Men jag försökte i alla fall. Skitigt. Och bilen rullar också, säger jag därifrån. Herregud. Kolla mekanikerna. Antibildoktor. Ja, måste fixa den här. Vet du. Jaha, nu har vi klippt här. Och nu, det här är hallen vi köpte. Ett par nycklar också. Det är trevligt. Lite dricka. Bakplåtspapper. Ja, nu blev det barnförbjudet här. Där är våran katt. Fyrer, han tittar på tåg. Han älskar tåg. Det är det bästa. Det är det bästa som finns. Tåg är det bästa som finns. Det tycker han. Och ägg, tydligen. Ägg är jättegott. Men tågen är nog eller roligare att titta på. Ja, gå till tågen. Det här är våra middag. Jag antar att det här var lördag så att vi... Ja, precis. Oj, vad hon zoomar in. Här sitter vi och vi spelar... Jag tror vi spelar Monopol eller om det var Trivial Pursuit. Och där nere i hörnet så har vi Fyrer igen. Och uppe till vänster så har vi Pussel som tittar på och vet att jag ska vinna. Det vet vi alla. Bakom oss är det en tavla med massa pussel. Och lite andra saker. Jag vet inte vad klockan var här. Men jag tror inte det var så jävla sent faktiskt. Oj, nu letar pusseltåg igen. Eller Fyrer letar tåg. Och Pussel, han är Pussel. Han är the derp. The derp. Ja.
spela. Ja, men titta, det här är Trivial Pursuit, ja. Jag är den rosa gubben och hon är den blåa tanten. Ja, såklart så fick jag rätt. Nu ska vi se. Robert De Niro. Taxi Driver, va? Ja. Mm, jag fick mest poäng för den då. Mm. Nu spelar vi Monopol istället och det här, här blev det jobbigt för Sanna är duktig på Monopol. Det, fast helt ärligt så är det är lite små tråkigt när man är bara två pers, men det går väl. Det är roligt när man är ännu fler. Jag får mig att jag förlorar här för jag håller på att sälja massa grejer för att ge henne pengar. Jag tror att det här skulle vara ännu roligt om man var flera, för då blir det ännu mer diskussion. Kolla på hon zoomar in. Ge mig pengarna. Så hade jag inte så mycket pengar kvar. Jag tror att hon ville väl filma när jag gick bankrupt. Så ah, okej, 700 spänn ska jag betala. Ah, det kan jag glömma. Japp, hon vann den gången. Det var våran påskvideo, antar jag. Okej. Okay. Det var det. Ja. Titta på de andra videorna. Prenumerera heter det. Hej då! Hur stoppar man det här då?